Raggning. Vad är det? Hur flirtar man? Hur visar man intresse för någon man är trakterad av? Hur gör man själv för att folk ska lägga märke till en? Vad är okej och mindre okej när man flirtar? Detta är några av frågorna vi ställde oss när vi började denna jakt på sanningen om människans eviga sökande efter partnerskap. Vart jag träffar ragg? Mm. Alltså det är inte så att jag liksom letar direkt så, om man ska säga. Men det blir ju en klassiker och det blir ju krogen. På krogen mest hittar man folk. Men mina typer hänger mest på biblioteket. Så ja, biblioteket och krogen. What's up, Chupa? Super dupa. Basta mova, basta manova. Something you can't get used to. Police officer that gave me producer. That's the grip on the truth is forever getting. Vad fan håller du på med? Vad fan håller du på med? Jag är så jäkla dålig på att dragga. Alltså, jag är skitdålig. Men jag brukar oftast försöka i alla fall gå fram till dem och typ bara, jag vet inte, alltså antingen bara säga hej eller bara dra till med något så här lame, typ du sitter och dricker det här, säger jag, oj. Sist så gick jag faktiskt fram till en kille som jag kollade på hela kvällen och så gick jag fram till honom och frågade vad han hette, för- och efternamn, om jag kunde få hans nummer. Ja, det fick jag. Använder mycket blick, alltså tittar mycket på den personen, kanske dansar och sånt och försöker säga hallå och titta på dig ute med huvudet. Ja, blickar mest. Var din första urmakare eller? Blir du över klockren? När jag och mina kompisar skulle gå till McDonald's så träffade vi Amanda och två kompisar, pissfulla. Elisa och Julia var det. Vi var väldigt fulla. Ja, jag var väldigt blyg. Jag tyckte att Joel var väldigt snygg, söt. Så jag fokuserade på en hund som de hade med sig och sprang runt som ett... Jag vet inte riktigt vad jag höll på med, men det var skönt att fokusera på hunden i alla fall. Och sen dagen efter så möttes vi på en internatfest här. På det andra internatet, hemma hos Elise och Julia igen. Ja, de är alkoholister. Och då var det ju lite blygt. Mm, lite nervigt. Ja, det blev det. Jag vet att du la till mig på Instagram. Och du gillade en bild på mig innan jag gick till festen. Och då var jag jätteglad. Jämt smooth. Så vi pratade väl, typ. Vi var fulla som fan. Jag vet att jag bjöd hem Joel ganska många gånger på mat och sådär. Eller träffa mig och spela spel med Teddy och mig och sådär. Men han kunde inte. Var väldigt upptagen. Nej. Nej. Och sen så bestämde väl sig, du bestämde för att fråga mig. Ja just det, jag fick dåligt samvete för att jag inte kunde. För jag är så jävla upptagen hela tiden. Så då bjöd jag hem dig på middag. Mm. Första gången? Allra första gången. Allra första gången. Mm. Det var på Platens bar. Och jag var ännu riktigt. Det var en vanlig typ lördagkväll. Vi satt och söp.
träffades med typ gemensamma kompisar. Och sen började vi prata och sen så gick vi hem till, tillsammans. Och efterfesta på en halv uppblåsbar madrass. Och det sög. Ja, det var inte bra. Skickar det mest tröga sms-et till Teddy som någonsin kan skickas, tror jag. Försöker play it cool, lite nice där. Smooth talker you. Ja, fy fan. Så, ja, tja, Doffe här, läget, what up, what are you doing? Och sen när jag skickat iväg det, så bara... Ursäkta? Alltså, dåliga och bra flörtminnen, det finns ett par sådana liksom. Det finns givetvis några gånger man har kanske blivit så här rejected liksom. Och det är inte så kul, såklart. Men det är sånt man får ta. Sen konkreta flörtminnen, det är väl... Det var någon gång som jag fick bara ett fint sms från ingenstans som var uppriktigt och ärligt. Om att ja, jag var uppskattad för att jag var som jag var. Att jag är mig själv och har självdistans. Och det är så här fint flörtminne. Jag fick en jättefin e-mail från min... När jag var i mitt förra förhållande. Så typ så här style, warrior style. För att han kunde inte se oss och sånt. Det var typ det kuldigaste jag någonsin har fått. Jag har ett värsta. Det var inte från mig, men alltså, det var en kille som jag dejtade. Det kanske var andra gången vi dejtade. Och då promenerade vi och han frågade mig. Han sa till mig, hörru, om du är transsexuell, då ska jag se det nu. Ja, okej. Okay. Jag är inte en lång förhållande. Ja. Ljuga. Ja, verkligen. Ljuga är absolut, för det kommer ju bara biten i röven slut. Mm. Ja, jag kanske inte var så dräggfull som jag var första gången jag träffade för dig. Men jag stängde. Det var ganska, men då vi träffades inte så länge så jag kanske inte märkte om det. Jag var också ganska full då. Så. Mm. Det är mest fylla som är så här. För det är lätt att sabba en relation på fyllan. Speciellt om det är så här i början. Då man precis lär känna varandra. Då kan man ju få ett helt dåligt intryck om någon är väldigt full och säger dumma saker. Typ. Mm. Eller gråter eller någonting sånt där. Det är hemskt. Men, nej, men var sig själv. Och dricka med måtta. Jag säger inte dricka, men dricka med måtta. Var dig själv, fast spara på dem. Men skjut upp de mindre, de lite mer speciella sidorna och typ alkohol. Men kör för fan på, alla är misstag. Drick inte alkohol, var dig själv. Jag kan börja med don'ts först. Och det är att du absolut för fulla människor går fet bort, i alla fall för min del. Det är ju väldigt individuellt för alla liksom, med do's and don'ts. Men för mig, är du för full så är jag inte intresserad. Sen är det med att kanske kladda på någon lite för mycket taff, alltså typ såhär, det är inte bara att man honk honk liksom, typ såhär tar dem på tuttarna, men typ börjar lite för mycket så här. Man liksom är typ såhär nej. Ja, man ska vara rak och ärlig, relativt nykter. Använda mycket kroppsspråk också, inte bara sitta i ett rum och babbla. Var inte för mycket full och bara omkring, eller vad tycker jag. Inget snus. Det är så jävla äckligt när man ska hålla med någon, att man har snus i munnen. Dofter. Stink inte. Alltså, man får inte stinka när man försöker röka. Det är det vidrigaste som finns. Thank you.
gå kanske i toan och skölja av lite doften. Och sen kan du läka. Mm. Som sagt, snus, undvik snus. Och innan du går ut på krogen och börjar dricka, borsta tänderna. Det är bra tips. Detta filmprojekt har lärt oss vad som är mindre smickrande och vad som ger mer smak. I grund och botten har vi insett att man ska inte vara full eller söka efter sin framtida partner på krogen. Men hur full eller pinsamt du varit vid första mötet betyder inte att det är dumt att misslyckas. Man ska inte vara rädd att visa sig själv eller sitt intresse. Bara kör! Ja, det gör det. Okej, är det klart nu? Det luktar te som helvete. Jag trodde morsan luktar illa när hon luktar te. Hur nära vill det? Ja. Fultoffste har! Ja, precis. Det här blir outro.